Vad är det första du tänker på när du hör ordet kryssning? Är det kanske sol, bad, hav, stränder, massa aktiviteter eller kanske bara total avkoppling? Vi, Ina och Elin, blev nyfikna på hur livet kan vara ombord och i land. Följ med på vårt äventyr från Florida till Bahamas och Mexiko ombord på ett av världens största kryssningsfartyg, Harmony of the Seas. God morgon! God morgon! Idag är det alltså första dagen på kryssningen. Vi kom hit igår med flyg från Oslo. Har fått oss en riktigt god nattsömn. Ja. Vädret är underbart. Vi gläder oss. Alltså det är en by. Vi ska seile nå med en by. Det är över, alltså hur många gäster är det nå igen? Det är över 5000 gäster i hvert fall. Jag har ikke nøyaktigt tall i hodet. Men det är ju helt, helt drøyt. Var får alla plats liksom? Var får alla plats? Men jag bara blir lite hungrig. Ja. Ska vi käka frukost? Stranden. Stranden. Sen sticker vi. High five! High five! Men jag har sommerfull i magen alltså. Jag tror jag har mycket förväntningar, men jag vet inte helt vad de förväntningarna är, men så skönt, jag bara gira. Mina förväntningar är att jag håller mig flytande. Vi är alltså ute och letar efter våran hytt. Vi har precis kommit på fartyget. Nu ser vi solen. Da-da-da. Och vi har alltså Eide Jonux. Fulla av intryck från första kvällen ombord och med massa förväntningar inför morgondagen. Och det var nu det riktiga äventyret skulle börja. Godnatt!